Hur kan ett fästing bli en viral riksnyhet? Svaret heter blödarfeber. Krim-Kongo-blödarfeberviruset orsakar bland annat feber, muskelvärk, kräkningar och blödningar. Viruset finns i Mellanöstern, Afrika och Centralasien. De här bilderna är från en epidemi i gränstrakterna mellan Afghanistan och Pakistan 2001. På senare år har den fästingsburna sjukdomen spridits till bland annat Spanien och Frankrike. Vi ser att det blir ett varmare klimat och ett torrare klimat. Och både den vanliga fästingen och andra arter får större möjligheter att etablera sig på nya platser och bli fler. Så att det finns en större risk. Fästingen som kan sprida Krim-Kongo-blödarfeber kallas Brokifårfästing, är en effektiv bärare av viruset och har inte tidigare påträffats i Sverige. Även vanlig fästing kan sprida det, men den är inte en lika bra värd för just det här viruset. Ingen av de icke-inhemska fästingar som testats för viruset har burit på det. Man ska inte gå runt och vara orolig. Man ska vara uppmärksam på om man får fästingar på sig och plocka bort dem och skicka in dem till oss ifall de ser annorlunda ut. Men den vanliga fästingen som vi har, den sprider, det är betydligt större risk att man smittas av TB eller borrelia. För första gången har en så kallad brokig fårfästing hittats i Sverige. Den finns naturligt i delar av södra Europa och Centralasien, men har nu hittats i Stockholmsområdet. Fästingen kan bära på ett allvarligt virus och enligt Anna Omasic, som är forskare vid Statens veterinärmedicinska anstalt, har den goda förutsättningar att etablera sig i Sverige. Jag skulle tro 5-10 år att vi har fler av den här i alla fall. Fästingen kan bära på Krim-Kongo-blödarvirus, en sjukdom som enligt Folkhälsomyndigheten har hög dödlighet. Just den här gjorde inte det, men på andra håll i Europa där fästingen finns sedan tidigare har ett fåtal fall av sjukdomen förekommit. Vi vill inte ha just den här sjukdomen i Sverige. Det är en sjukdom som det ännu inte finns ett vaccin mot, men som man jobbar med. Enligt Anna Omasic blir det vanligare med exotiska fästingarter i Sverige. Förutom brokifårfästing håller man från deras håll också koll på flyttfågelfästingen, som även den kan bära på Krim-Kongo-blödarfeber. Välkommen till SBA för växel. Ja, hej. Martin Stens heter jag. Jag har en fråga till någon som är ansvarig på er pressavdelning. Då ska vi se. Då ska jag koppla in dig till Joakim. Varsågod. Tack. Hej, Martin Stens heter jag. Jag håller på att göra en film om hur en liten nyhet kan få extremt stor spridning. Och då tänker jag, som exempel så har jag en vad kallar man det, pressrelease om den brokiga fästingen. För det är en... Förlåt? Den är förvånad oss också faktiskt. Vad sa du? Att... Den brokiga fårfästingen. Den uppmärksamheten förvånad oss också faktiskt. Ja. För men, det vi inte tänkte på var att nyheterna skulle fokusera på den här Krim-Kongo-blödarfebern så mycket. Det är ju en viss risk, men den är ju än så länge noll eftersom testningen i princip inte finns i Sverige. Men den fick så mycket utrymme så blev det väldigt mycket större nyhet än vad vi hade räknat. Ny testning var inte en jättestor grej annars. Nej, för att det är ju en individ dessutom av ett väldigt litet djur. Ja. Och då tänker jag, vad har ni, alltså Statens veterinärmedicinska anstalt heter ni va? Mm. Vad har ni för ansvar att sprida såna här nyheter? Och jag menar, den här enskilda individen då som är, ja, det är någon millimeter stor. Den är ju inte smittad av blödarfeber.
men hans kompisar är ju det. Ja, men de har man inte hittat. Man har hittat en individ. Ja, och den kan ju den första i Sverige. Och man vet inte hur den har kommit hit. Det vet inte jag. Nej, men jag pratade med Anna Omarcic igår och hon sa att man hade teorier om att det var klimatförändringarna och det globala resandet som hade gjort att den hade kommit till Sverige. Mm. Och sen så har jag hört på Sveriges Radio rapporteras det om att det är via flyttfåglar också. Men jag tänker, skulle ni kunna, för att jag vet inte om du har tänkt på det själv, men det är väldigt mycket negativa, fokus på negativa nyheter i världen och i Sverige idag. Och, och den här nyheten då, jag menar om, vi har ju inte fått blöda feber i Sverige. Nej. Och den var inte smittad med det. Så att, kan inte ni ha ett visst ansvar att inte sprida skräck i samhället? Jag tycker att vi tar det ansvaret, men vi kan inte helt förutse vad medierna kommer att skriva med anledning av de pressmeddelanden som vi gör. Vi skriver väldigt tydligt i vårt pressmeddelande att det är en ny fästing och att den typen av fästingar kan bära med sig det här. Men jag märker också tydligt att den här inte hade det. Men jag menar, om ni har jobbat med det ett tag så om man bara nämner ordet blödarfeber, då kan man ju vara ganska säker på att media kommer plocka upp det ordet. Ja, jag borde ju från ett annat media brukar ta ett rätt gott ansvar och jag kan också säga att rubriksättningen stämmer ju sällan med innehållet. Och innehållet där i artiklarna som jag har läst har varit väldigt sakligt och de har fått med väldigt mycket att det inte finns i Sverige och att det är framtida och att vi behöver kunna fortsätta det här insamlingsarbetet för att fortsätta se vad som dyker upp. Jag kan, det är klart att vi har ett ansvar, absolut, och vi försöker ta det ansvaret också. Vi har ju en balans att gå mellan, ibland behöver vi larma därför att folk inte förstår allvaret i saker, och ibland behöver vi tona ner därför att folk tror att det är mycket allvarligare än vad det är. Och i det här fallet så har ju vi valt att tona ner hela tiden. Vi gjorde vårt första pressmeddelande och sen dess så har vi i varje läge hela tiden pratat om att det är ingen sjukdom som finns i Sverige. Det är fortfarande mycket större sannolikhet att få TB eller borrelia av en fästing, om man blir biten av en fästing. Att få kring kommoderfeber är ju i princip noll. Mm. Ja, men jag tycker det var bra att... Forskare kan väl säga noll, men i princip så är det ju noll. Mm. Ja, det var bra att ni informerade bra, tycker jag, om att man skulle vara noga och kontrollera kläder och sånt så att man kunde ta bort dem snabbt. Så det tycker jag var jättebra information. Jag vet inte. Alltså det är en individ. Skulle man inte göra ett sånt här larm när man kanske hade fått två rapporter om den här? Det är ingen trend att man hittar en individ. Nej, men vi hade ju en liknande tidigare i år med tigermyggan. Mm. Ja, den tror ju, alltså om man följer medias rapportering om tigermyggan, då tror man ju att den är etablerad i Sverige nu. Men det är den ju. Ja, det är den ju inte. Nej.
Utan det man hittade var ju att den hade tagit sig hit via en blomma som var köpt i Spanien. Jaha. Larverna hade överlevt i vattnet och sen utvecklats här. Okej, men det är ju ingen som rapporterar. Ja, det var ju väldigt mycket rapporter då om det. Ja, att den kom, ja, men inte att det kom via en blomma. Jo, det var med i nyheten. Det var med i vårt pressmeddelande. Jo, precis. Precis. Det är det jag menar. Men jag som medborgare har inte nåtts av den informationen. Jag nåddes ju bara om att det var en ny art som hade etablerats i Sverige. Mm. Men vi har gått ut med informationen i alla fall. Så att om man går till källan för nyheten så står det där. Men alltså min poäng här, skulle ni inte kunna, det finns väl säkert något vetenskapligt namn på blöda feber som inte låter så explosivt. Skulle man inte kunna försöka liksom att förutse att media kommer hugga på de här? För att det blir en väldigt hård belastning på medborgarna att hela tiden nås av negativa nyheter som handlar om död och svår sjukdom. Absolut. Och det här är ju verkligen inget som är farligt i Sverige än. Jag blev själv... Jag tyckte inte att ett reportage som gjordes där man hade... jag tycker att det var onödigt att ha med folk som låg på sjukhus i sjukdomen som introduktion till att den här nya förhållningen har varit. Men det är inget som jag kan styra över. Det är journalisterna som måste ta ansvar för att vara sakliga. Ja, precis. Om man hypotetiskt åker runt hela världen och visar folk som har dött i Krim-Kongo eller som har dött som är sjuka i Krim-Kongo-feber och sen har 30 sekunder med att nu finns fästing i Sverige. Mm. Det är klart att det blir en snedvriden bild och som egentligen inte har med vår nyhet att göra längre. Nej, men precis. Men om man skulle skriva Men det ansvaret att göra sådana reportage är ju fritt fram till vilken reporter som helst. Ja, men det är väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt för er, för ni kan ju istället för att skriva blöda feber skriva hemorragisk feber. Det är sant, men vi har ju också en ambition att inte använda oss av forskningsuttryck i onödan i pressmeddelanden därför att det blev otydligt. Okej. Okay. Så att vi försöker använda populär benämningar på sjukdomar, arter. Men är det så att det håller på att utvecklas ett Krim-Kongo-virus just nu som kommer lanseras inom kort på marknaden? Alltså, virus... Nej, förlåt, ett vaccin. Ett Krim-Kongo-vaccin-virus som kommer att lanseras på marknaden inom kort. Det är ingenting jag vet någonting om. Men jag vet att det pågår mot snöfeber. Så är vi inblandade i ett projekt där man tror att man kommer kunna hitta ett vaccin. Mm. Och då blir det ju en ekonomisk... fråga då helt plötsligt om det skulle finnas ett sånt vaccin. Ja, nu är det ju ganska långt kvar till att det skulle behöva vaccineras och vi driver ju inte vaccinationsfrågor på det sättet för det är vetenskapligt belagt att det finns vaccin som fungerar. Till exempel så har ju vi inte gått ut med någon rekommendation om att vaccinera mot folkinfluensa därför att vi anser att läget inte är tillräckligt säkert. Nej. Medan man i Frankrike har valt att vaccinera ganska brett och nu i Finland har man valt att vaccinera personal som arbetar med de här frågorna. Mm. Så i det sammanhanget är vi restriktiva. Det finns andra exempel med till exempel kvarka och vaccin som vi har varit med och utvecklat delvis. Där vi också håller en väldigt vetenskaplig
diskussion. Vi för inte en ekonomisk diskussion om man ska vaccinera eller inte. Vi för en vetenskaplig diskussion om man ska vaccinera eller inte. Mm. Så att, det är speciellt känsligt med sjukdomar där det bara är en som har utvecklat ett vaccin. Mm. Så då blir den ekonomiska uppsidan väldigt stor. För det bolaget. Så att, vi är väldigt försiktiga i de sammanhangen. Ja. Ja, precis. Nej, ni nämnde ju inte det, vaccinationsdebatten är inte intressant just nu eftersom det inte finns någon sjukdom. Nej. För oss i Sverige. Nej, och det finns ju ingen vaccin heller. Så. Mm. Ja, nej men... Först måste ju sjukdomen vara i alla fall påtänkt. Och då börjar det bli intressant när jag diskuterar vaccin. Men en sjukdom som än så länge har en teoretisk minimal möjlighet att komma till Sverige, finns ju ingen anledning att börja prata om vacciner. Nej. Men så hur... Det är långsiktigt. Det är ett långsiktigt arbete att kartlägga fästingarna för att vi har ett tidigt varningssystem. Så att okej, nu vet vi att det är möjligt att de här kan ta sig till Sverige. Mm. Det är inte så att vi har en invasion eller att den plötsligt förekommer, men vi vet att den kan förekomma. Mm. Det är ju ändå en viktig nyhet. Mm. Om inte för allmänheten egentligen, så i alla fall för medicinska världen, att det kan komma med en sån testing. Den kan faktiskt, vi kan få ett fall av Kongo-viruset i Sverige. Mm. Så än så länge så är det ytterst osannolikt, men det är inte omöjligt. Nej, precis. Men jag menar, det är ju ingenting som är omöjligt. Det skulle ju kunna komma ett okänt virus från yttre rymden. Jag tänker just på... Vi har ju ändå fästingen påvisat i Sverige. Mm. Men då kan man säga att orsaken till att ni går ut med den här informationen är att ni vill att människor ska vara uppmärksamma, få ut en bild på fästingen och att människor ska kunna rapportera in om de hittar flera. Ja, vi vill gärna att det här övervakningssystemet får mycket information in i det. Mm-hmm. Ja. Ja, men... Så det är väl det som vi ser, att vi fick in 10 fästingar som vi inte hade förväntat oss. Ja, okej. Okay. Så ni har fått in 10... Men var det några som var den här brokiga? En var den här brokiga. Alltså, nu har ni 2? Nej. Vi fick in 10 fästingar som vi inte hade förväntat oss. Jaha, okej. Okay. Och det här var en av de 10 var den här brokiga fästingen. Ja, då förstår jag. Den var ju lite speciell. Men för jag tänker, fåglar borde ju vara den största spridaren av fästingar eftersom de flyttar globalt. Så... Jag vet inte om den här fästingen handlar på fåglar. Det är lite olika vad fästingarna är på för djur. Jaha, okej. Okay. Jag tror att alla fästingar är inte på alla djur. Jag tror en expert sa att kanske att det var hundar från Spanien, att det var en teori för hur den hade kommit hit. Experterna får ha teorier. Jag är bara presekreterare. Jag kan inte spekulera i det. Ja, nej, men då blir det lite klarare. Tack för din tid. Ja, ingen Tack. Välkommen tillbaka om du har fler frågor. Tack så mycket. Hej. Hej. Jag ringer FOI för att fråga om det finns någon att prata med om fästingar som biologiskt stridsmedel. Välkommen till FOI. Välkommen till FOI. Ja, hej. Jag undrar om ni har någon expert på biologiska stridsmedel och just fästingar. Alltså fästingar? Mm. Nej. Alltså vad tänkte du...
som biologiskt stridsmedel? Nej, det har vi inte. Okej, okay, jag blev hänvisad till er från rätts... Kanske du får vända dig till någon annan, någon högskola eller något sånt där. Okej, okay, för jag pratade med Statens veterinärmedicinska laboratorium och de sa att de hänvisade till er. Okej, okay. Ja, nej, fästingar är ingenting vi håller på med. Men biologiska stridsmedel? Ja, vi ser. Vad gällde det för någonting? Ja, det gällde fästingar som biologiskt stridsmedel. Ja, nej, det är ingenting som FOI håller på med. Ja, hur kan du... Du vet du på rak arm, men ja, även fast statens veterinärmedicinska... Ja, Men vilken del inom försvaret... Vilken del inom försvaret tror du sysslar med det? Det finns ju broschyrer med... Nej, jag vet faktiskt inte i så fall vart du ska vända dig. För ni skriver ju ganska mycket om biologiska vapen. Ja. På er hemsida. Ja. Så. Ja, nej, men du får leta vidare. Okej, okay, för det går inte att... Ja. Och prata med någon som är expert på det, som skriver de här texterna om biologiska stridsmedel på er hemsida. Nej. Nej, i så fall får du mejla. Okej. Tack så mycket. Tack. Hej. Tack. Tack för att ni lyssnade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.